Efter att ha tittat på 10 potenser ska vi nu ge oss på det som kallas för grundpotensform, och det hänger ju ihop med 10 potenser. Med 10 potensers hjälp så kunde vi ju skriva tal som 100 och 1000 och 10 000 och 100 000 och så vidare. Men hur kan man då till exempel göra för att skriva talet 60 000, alltså ett tal som innehåller andra siffror än en etta och sen massa nollor? Då ska vi se. Och det är ju första uppgiften här egentligen då som vi ska försöka fundera lite grann på. Så talet 60 000 alltså. Ja, det kan man ju faktiskt skriva som 6 gånger 10 000. Det är ju samma sak. Och då kan vi i alla fall skriva om den biten, 10 000, som en 10-potens. Så det här är ju samma sak som 6 gånger och sen så 10 000 som en 10-potens. Det var ju samma sak som att ta 10 upphöjt till 1, 2, 3, 4. Så 60 000 kan man alltså skriva som 6 gånger 10 upphöjt till 4 om man vill. Jaha, okej då. Men vi har fortfarande inte riktigt tagit oss an grundpotensformsbegreppet. Så att vi tar ett exempel till på samma sak. Vi ska skriva 4600 med hjälp av 10 potenser. Och det kan jag göra på, jag kan ju gjort det här på fler sätt också. Men det här kan jag definitivt göra på fler sätt som känns naturliga. Om vi gör på samma tänk som vi gjorde här uppe. Det här är ju samma sak som 46 multiplicerat med 100. 4600 är samma sak som 46 stycken hundringar. Och det kan ju sådana fall skriva som 46 gånger en 10-potens och 10-potensen för talet 100. Det är 10 upphöjt till 2. Men jag kan också tänka mig att 4600, det är ju samma sak som 4,6 gånger 1000. Och i sådana fall blir det 4,6 gånger 10 upphöjt till 3. Båda de här är samma sak som 4600, men vilket ska jag välja nu då? Jo, det är nu det här begreppet grundpotensform kommer in. För det vill man ofta ha de här talen i när man skriver dem. I just grundpotensform. Man vill ha med en 10-potens, men man vill att talet framför, eller faktorn framför 10-potensen, ska se ut på ett speciellt sätt. Och då har man bestämt sig för att om det ska vara i så kallad grundpotensform, det är nämligen att så att det här är i grundpotensform, men det är inte i grundpotensform. Jo, talet där framför, det ska ligga mellan, om vi har talet framför. Jag skriver talet. Det ska ligga mellan 1 och 10. Det betyder att det inte får vara 1 och det får inte vara 10. Det ska ligga mellan 1 och 10. Det här talet är ju större än 10, så då säger man att det här är inte grundpotensform. Det är inte fel, men det är inte skrivet som grundpotens. Och det är oftast det man vill skriva, ett sånt här tal. Om man vill göra om det till med hjälp av 10 potenser, så vill man skriva det i grundpotensform. Det här är det i grundpotensform. Det är en 10-potens. Och det är ett tal framför och det ligger mellan 1 och 10. Så det här är också i grundpotensform nu då. Och då tränar vi lite mer på det, tycker jag. För nu kommer vi att se en praktisk nytta av det återigen. Då ska vi se. Ljusets hastighet i vakuum är cirka 299 800 000 meter per sekund. Skriv hastigheten i grundpotensform. Och det här var ju jättejobbigt att skriva ut, så då vill vi ju kunna skriva det lite snabbare. Och då kan vi använda oss av 10 potenser, för det är stort tal så att säga. Och i grundpotensform. Jag skriver upp talet igen för det första. 299 800 000 meter per sekund. Och då ska vi skriva om det till grundpotensform. Mitt tal, alltså talet, vi ska ha ett tal gånger en 10-potens upphöjt till någonting då. Och talet där framför, det skulle ligga mellan 1 och 10. Så mitt knep när jag gör det är att, okej, jag tittar på talet.
Var ska jag sätta ut mitt decimaltecken? Om jag fick sätta det var jag ville här ett decimaltecken i talet. Så att det här talet låg mellan 1 och 10. Var ska jag sätta det då? Jo, det måste jag ju sätta där. 2,998 massa nollor. Det ligger ju mellan 1 och 10. Sätter jag decimaltecknet där till exempel, då blir det ju 29. Sätter jag det där blir det 0,2998. Så tänker jag först. Okej, då så. Då vet jag i alla fall vilket tal som jag har framför. För det är ju det här talet. Jag behöver inte ha med nollorna på slutet. De är ju inte värda någonting om jag hade satt mitt decimaltecken där. Så talet här det är 2,998. Nu har jag det i grundpotensform. Om jag bara kan hitta min potens här också. Eller min exponent som ska vara i min 10-potens. Och hur gör jag det? Jo, då gör jag helt enkelt så att okej, jag låtsas att jag satt ut mitt decimaltecken där. Och sen så räknar jag bara hur många decimaler har jag med nollorna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 upphöjt till 8. Och så tänker jag i alla fall när jag gör om ett vanligt tal till en grundpotens. Jag repeterar. Jag tittar på mitt tal och så tänker jag får sätta ett decimaltecken var jag vill. Då sätter jag det så att det här talet ligger mellan 1 och 10. Och då blir det ju där. Och då skriver jag ut alla siffror jag har förutom nollorna på slutet. 2,998. Sen så räknar jag hur många decimaler har jag. Där hade jag 8. Okej. Vi gör en uppgift till och då gör vi tvärtom istället. Går åt andra hållet. I Europa bor cirka 7,4 gånger 10 på 88 personer. Skriv talet på vanligt sätt. För det här kanske inte säger så mycket. 7,4 gånger 10 på 88, det kan vara svårt för oss att greppa hur många det är. Och då vill man kanske skriva det på vanligt sätt istället för att förstå hur stort talet är. Då tänker jag på följande sätt när jag ska gå åt andra hållet så att säga. Där skulle ju stå meter per sekund också, jag ber om ursäkt. 7,4 gånger 10 på 88 stycken personer bor i Europa, ungefär. Och då vill jag istället för att gå från vanligt till grundpotensform så vill jag gå från grundpotensform till vanligt sätt. Och då gör jag helt enkelt så här. Jo, det som står här, jag tänker så här. Det som står här är faktiskt 7,4 gånger och sen så 10 på 88. Det är ju samma sak som en etta med 8 nollor. Eller 100 miljoner för den delen. Så 7,4 gånger 100 miljoner. Ja, det är ju då 7,4 gånger 100 kan man tänka. Det är 740 så. Det här är egentligen 740 miljoner. Det är ett sätt att se på det. Mitt sätt att tänka är ju ganska så enkelt. Jag tänker så här, okej. Jag har mitt tal så jag börjar skriva min sjua. Så. Och sen tänker jag, Jag ska lägga på 8 stycken nollor. Men nu råkar det vara 7,4. Så vad jag gör egentligen, det är jag gör det här egentligen. Jag tar 7,4 gånger 100 miljoner. För jag flyttar mitt decimaltecken ett steg bakåt. Det är ju det man gör när man multiplicerar med 10 som ett knep. Då har jag använt mig av en av de här uppe på exponenten. Så då har jag 7 kvar. Så då har jag skrivit 74. Och sen så, jag har använt mig av en av de här. Då har jag 7 kvar. Då lägger jag på 7 nollor sen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag ska försöka ta det en gång till. Jag sätter ut entalssiffran. 7. Sen så lägger jag på de eventuellt efterföljande siffrorna. Alltså då var det en 4. Och sen fyller jag på med nollor. Den när jag la på 4:an eftersom det var så, då fick jag ta bort en exponentsiffra där. Och sen så la jag på resterande nollor. Då var det ju, blev det ju 8 stycken här. 8. Om man nu vill uttala det här så kan man ju använda sig av tusentals avgränsare för sig själv. Om jag nu skulle vilja berätta för någon hur många som bor i Europa. Då tänker jag att sätter jag var tredje siffra och går från entalet så kan jag lätt läsa det också. Tusen, entalen är tusentalen och sen har vi miljoner. 740 miljoner
människor bor, eller personer bor ungefär i alla fall i Europa. Då hoppas jag att du har fått lite koll på vad grundpotens är och hur man kan göra om ett vanligt tal till grundpotensform och gå från ett tal i grundpotensform tillbaks till ett vanligt tal.